samma kväll smyger äldsta dottern från Trapp ut i trädgården till det här lusthuset för att kurtisera sin pojkvän, brevbäraren. Här är äldsta dottern och här är brevbäraren, som också är en aspirerande Hitlerjugend. Sig heil! Men nu i filmen inträffar en längre parti på 1,5 timme som mest är travel och fritt, så vi kan gå rakt på slutet. Farewell, goodbye, och vi ses, adjö. Oh, vad härligt det är att fly landet, säger von Trapp. Följa barnen. Ein, zwei. Men vänta, vem kommer där? Achtung. Det är ju nazisterna, säger von Trapp. Det är ju familjen von Trapp, säger nazisten. Sig heil. Vi tar in på oss. Vem tar in på oss? Achtung, familjen von Trapp. Oavsett vad ni håller på med, så släck ut med det. Vi flyr till Nunnekloret. Där borta. Va? Är ni jagade av nazister? Men stig in då. Här kommer familjen von Trapp. Jag orkar inte ta på mig alla scenen, ni fattar inte. Innan vi går vidare med Sound of Music vill jag bara poängtera att där uppe i det huset bor alltså Helmut Lotti, eller som jag föredrar att kalla honom, Halliken från Hannover. Nazister! Yeah.